Hej! Gott nytt år! 2016! Det är nytt år, hur är det med er? Är det fantastiskt? Ja, jag tänkte väl det. Ser ni vad jag ser? Jag har flyttat. Ett nytt hem, ett nytt hörn. Jag har dock inte bestämt mig än för om detta är hörnet som kommer bli mitt nya vlogghörn, men just nu är detta den enda punkten i den här nya lägenheten som inte ser ut som någonting som King Kong har demolerat. Så jag tänker att det är här jag kommer vlogga tills jag har fått i ordning resten. Och jag lovar att jag ska göra en apartment tour. Det kommer någon gång, men jag har liksom inte ens fått hit en säng än. Så att... stelt. Bokstavligt talat. Att sova på golvet, alltså. Ouchihuahua. Men skit i det ni, för nytt år är lika med nytt liv, är lika med nya vanor, är lika med carpe fucking diem. Och eftersom jag är en sån som alltid jobbar med nyårslöften, åtminstone när det gäller januari och typ första veckan i februari varje år, så tänkte jag idag göra en vlogg om mina löften för 2016. Let the freak show begin. Mitt första nyårslöfte är att jag ska börja jogga. Detta är 3:e året i rad som jag har detta löfte. Det är även 3:e året i rad som jag ska springa Göteborgsvarvet på 21 kilometer i maj. Är plågsamt medveten om att jag skitit sig fullständigt föregående år och vet inte varför jag är dum nog att tro att det kommer gå bättre just det här året. Men är det inte lite så nyårslöften funkar? Bra, okej, just fuck me then. Mitt andra nyårslöfte är att skaffa ett fadderbarn. Jag tror att de flesta av er vet att jag var i Filippinerna för Musikhjälpen i december och där träffade jag väldigt många människor som inte har det så jävla bra. Och även om jag har varit i sådana länder tidigare, jag har varit i Indien, jag har varit på Bali och liksom sett den här enorma fattigdomen, så har jag aldrig träffat människor och kunnat prata med människor som lever i en så utsatt situation. Och på något sätt så är det väl att det är det som krävs för att man på något sätt ska fatta. Man är lite puckad, helt enkelt. Jag har velat bli faddig ganska länge, men samtidigt så har man ju hört om liksom pengar som inte kommer fram, liksom korrupta länder och så vidare. Och det gör ju att man blir ganska osäker. Kan inte ni som typ har fadderbarn, eller om ni känner någon som har, skriva en kommentar typ med hur det går om pengarna kommer fram. Men det är ett löfte. Ett nyårslöfte, vilket är också det sämsta löftet du kan ge för att alla vet att ingen håller det. Men jag vill skaffa ett fadderbarn. Fan, man får ju göra någon jävla skillnad. Okej, men nu blir jag alldeles för carpe diem. Nu går vi raskt vidare till nästa löfte. Jag ska ordvitsa ännu mer. Förra året hade jag ett löfte, ett ganska inofficiellt löfte tror jag, men det blev ändå ett löfte att jag skulle ordvitsa mera. Och eftersom jag tycker att jag uppfyllde det, då kan inte jag ha ordvitsa mer som löfte i år igen. Varför spottade jag precis damm? Så då lägger jag till ett ännu. Ordvitsa ännu mer. Försöker komma på en ordvits kring meningen ordvitsa ännu mer. Det går sådär. Mitt fjärde nyårslöfte är att jag ska sluta dra in magen. Och detta är ganska intressant för att jag menar, kolla här. Det här är min kropp. Det här är jag. Det här är det som håller mig levande. Men jag har ändå genom åren haft så oändligt mycket hatiska tankar kring just den här lilla matsmältande kroppsdelen. Och av någon anledning så finns det någonting här bak som säger att det här är bättre än det här. Varför är det här något dåligt? Jag vet inte varför, men jag drar alltid in magen. Har jag byxor på mig och är ute bland folk, då drar jag in magen. Och det är så jävla sjukt. Jag ska sluta dra in magen för jag är så jävla trött på att jag, som ändå ses som smal, ska på något sätt upprätthålla ett ideal som jag inte tycker om. Alla kroppar är coola, tjock som smal. Och jag lutar nog mer åt smalhållet. Men det här är ett resultat av att vi lever i ett i-land och dessutom har jag gener som har gett mig lite hull på magen. Så tack för mig! Och så tar vi nästa löfte. Mitt sista löfte för 2016 är att jag ska gå till en spåtant. Jag kan inte förstå att jag sa det där, men det är sant. Okej, jag kan hålla med om att det är ett ganska konstigt löfte. Men spådomar är en sån grej som jag inte riktigt vet om jag tror på eller inte. Men är man nyfiken, vilket jag är, vad fan har jag att förlora på det då? Exakt. Lite pengar. För att det kostar antagligen pengar att gå till en spådom, men that's it. Jag älskar tanken på att sitta i något dunkelt rum som luktar av något halvunket litet husdjur och låta någon avgöra mitt öde genom att titta på hur rynkorna i mina händer har lagt sig. Typ, du får ett långt liv. Man bara, tack. Jag älskar tanken på det. Jag ska gå till en spåtant. Och nu har jag lovat mig själv att jag ska gå till en spåtant.
No turning back. Och det var mina nyårslöften för 2016. Är ändå ganska nöjd. Vill ni förresten se lite äckliga grejer? För det första, jag är en klant. Okej, då har vi det överstökat. För det andra, det här åstadkom jag när jag skulle locka mitt hår. Aj! Sak nummer 2. Det där! Exakt! Bra grej! Och det här! Det här är kanske det största blåmärke jag haft i mitt liv. Kanske, bara kanske. Det är sånt som händer när man halkar på ett spårvagnsspår och knät och marken förälskar sig i varann. Don't do this at home kids, it hurts like fuck. En annan sak som jag verkligen vill göra i år, och speciellt nu när jag har flyttat till en ny lägenhet, utöver att göra en apartment tour, är att skaffa en kissemis. Jag vill ha en liten katt, en liten fluffy. Och det är faktiskt mina planer för 2016. Bra va? Tack, jag vet. Om ni har några nyårslöften så skriv en liten kommentar. Annars får ni ta hand om er och så ses vi precis som vanligt nästa vecka. Hej då!